شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ከም ትኩል ጊዜ ንጎንጎን መጸኩም ሎም ድማ ምሳውና ሲመጽና አለና Och idag har vi kommit så som vi kommer med det dagliga ordet. ሎም ንካፈሎ ቃል ንሓደ ድምጽ ጥራይ ምፍላጥ ድብል Och dagens ord är att endast lära känna en röst. በጣም ኣብ ህይወት አገዳሲ እዩ እንታይ ዓይነት ድምጽ ይኹም ትፈልጡ Det är jätteviktigt i livet vilken röst ni känner till. ምፍላጥ ንሓደ ድምጽ ማለት ኣይናይ ድምጽ ይኹም ትኽተሉ Att lära känna en röst betyder vilken röst är det ni följer efter. ምክንያቱ ህይወትኩም ነቲ ትኽተሉ ድምጽ ነው ያትመስል Och det är för att er liv ser ut det rösten ni följer. ገለገለ ሰባት ንኽልተ ተጋጫው ድምጽ ዝቕበሉ ሰባት አሉ Det finns vissa personer som tar emot två olika röster som krockar med varandra. ዳስ ዋይ ተፈላለየ ዓይነት ህይወት ነብሩ ሓንሳብ ሓን ጸንሑ ድሓርካ ኣብ ደይዳ ሓን ጸንሑ Och det är därför de lever två sorts liv. Ibland de kan vara bra, ibland det blir ett sämre liv. ናይ ደገና ብራና ናይቲ ዘይርአ ድምጽ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ውጽኢት Vår yttre liv ser ut det inre röst vi hör. ኣብ ውሽጥኩም ዘሎ ድምጽ ከይርአ ኽእል እዩ Det röst som jag er inre kan inte synas ibland. እኹል ጊዜ ውሽጥኩም ምስ ወሰደ ግን ኣብ ህይወትኩም ከም ዝርአ እርግጠኛታት ኩኑ Men när det tar sin tid i er inre en längre tid så kommer det synas i er yttre liv. ካብቲ ሓደ ንጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ናቱ ጉስነት ኣብ ህይወትና ነስተማቕረሉ መንገዲ እንታይ ምዃኑ ጎይታ ነጊሩናይ Och Herren vår Gud har visat oss hur vi kan njuta av hans herdeskap. መጽሐፍ ቅዱስ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 10:14 Om vi går till Johannes evangeliet kapitel 10 vers 4. ነተን ኣባጊዕ ምስ ኣውፈረን ድማ ቀቅድሚኤን ይኸይድ ነተን ኣባጊዕ እውን ድምፁ የሌልያ እየን እሞ ይስዕብኦ Det står, när han har fört ut alla sina får går han före dem och fåren följer honom eftersom de känner hans röst. ሪኹም እቲ ጓሳ ነተን ኣባጊዕ በድሕሪኤን ኮይኑ ይኮነ ንጓሲኤን Här ser vi att herden går inte bakom sina får. ነተን ኣባጊዕ ናብ ዝዓርፋሉ ቦታ ንኽወስደን ናብ ደዕንገላሉ ቦታ ንኽወስደን ምስ ጀመረን ጉዕዞ ቀቅድሚኤን ይኸይድ När herden ska ta dem till en plats där de kan finna vatten och ro så går han före dem. እተን ኣባጊዕ ግን ድምፁ የሌልያ ስለ ዝኾና ብድምፁ ነድሕሪ ይስኸዳ Men fåren, eftersom den känner igen hans röst så följer den efter honom. ብኻልእ ኣዘራርባ ጎይታ ጓሳና እዩ Så med andra ord, vår Gud är vår herde ንሕና ኣባጊዕ ኢና och vi är hans får. ግን ንጉስነቱ ኣብ ህይወትና ነስተማቕሮ ዲና ግን ካልእ ጉዳይ Men hur vi njuter av hans herdeskap över våra liv är en annan fråga. ምክንያቱ እቶም ንጉስነት ናይ ጎይታ ኣብ ህይወቶም ደስተማቕሩ ንድምፁ ፈልዮም ደለልዩ ሰባት እዮም Och de som njuter av hans herdeskap, det är de som känner igen hans röst. ምክንያቱ ተናባጊዕ ነቲ ጓሳ ድኽተልኦ ብድምፂ Och det är för att fåren följer efter herden genom rösten. መዝሙር ዳዊት 23 ህይወትና ኾን ማለት እዩ Och då blir psaltaren 23 våra liv. ስለዚ ንሓደ ድምፂ ጥራሕ ፍሎጥ ኢለኩም Och det är därför jag sa till er, lär känna endast en röst. አንጻር ጎይታ ድብለኩም ካልእ ዓይነት ድምፂ ክመፀኩም ከሎ ኣይትቀበልዎ När ni hör motsats vad Herren säger till er, ta inte emot de rösterna. ጎይታ ብርቱዓት ኢኹም እንተዳ ኢልኩም ካልእ ድምፂ ኣብ ውሽጥኩም መፂ ግን ድኻማት ዘርእየኩም እንድሕር ኮይኑ ኣይትቀበልዎ Så om Herren har sagt att ni är starka och ni får helt annan röst som säger att ni är svaga, ta inte emot det. ንኹሎም ኣብ ውሽጥኩም ድመፁ ድምፅታት ብናይ ጎይታ ድምፂ ጌርኩም ቸክብሮ Allt röst som ni får i er inre, testa dem genom att kolla vad Herren säger till er. ስለዚ ምስቲ ትኽክለኛ ድምፂ ናይ ጎይታ ደይሰማማዕ ዘበለ ብምሉኡ ካብ ውሽጥኩም ጓሓፎ Så kasta bort all röst som strider emot Herrens röst. ንሓደ ድምፂ ጥራሕ ንኽትክተሉ ወስኑ Bestäm er att endast följa efter en röst. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ከምዚ ኢሉ ትሕት ኢልኩም ሓንቲ ጥቕሲ እንድሕር አንቢብኩም ኣብ ጥቕሲ 5 ድምፂ ካልእ ዘይፈልጣ ስለ ዝኾና ንኻልእ ካብኡ ይጋለባ እምበር ኣይስዕብኦን እዩ Så om vi kollar i vers 5 där så står det, men en främling följer det inte utan flyr från honom, för de känner inte främlingars röst. ዋው ትኽክለኛ ናይ ጎይታ በጊዕ ማለት ከምዚ Så att vara en riktigt får till Herren är ser ut så här. ንኻልእ ድምፅስ ዘይምፍላጥ Det är att inte ens känna till andra röster. ንኻልእ ድምፅስ ጋሻ ምዃን Att andra röster blir främlingar för en. ካልእ ድምፂ ክመፀካ ከሎ ካብቲ ጎይታ ድበለካ ወፃእስ ካብኡስ ምህዳም ምግላብ Det är att när man hör röst som är motsatsen vad Herren säger, att man flyr från det. ብኸመይ ኸትሃድም Hur flyr man? ብምቕያር ሓሳብካ Genom att förnya sitt sinne. ብኣፍካ Genom sina ord. አንጻር ትድመፀ ድምፂ ብምዝራብ Genom att tala motsatsen av det som kommer emot en. እቲ ድመፀካ ድምፂ ከምዘይረኸበካ ክትገብሮ ትኽእል ኢኻ Det är på det sättet man gör att det ord som kommer till dig inte kan nå dig. እግዚአብሔር ኣምላኽ ፈቓዱ ሰናይ ሙሉእ ባዘብል እዩ Herrens vilja är fullkomligt som ger hopp i våra liv. እግዚአብሔር ኣምላኽ ውህበቱ ሙሉእን ሰናይን እዩ
Herrens gåva är fullt och fullkomligt. መጽሐፍ ቅዱስ kom ይዝብል Det är så Guds ord beskriver det. ሙሉእ ውበት ጽቡቕ ውበት ካብቲ ለውጢ መመለላስ ዘይብሉ ኣቦ ብርሃናት እዩ ዝወርድ ይዝብል Det står allt som är gott och vackert kommer från himlens fader. ፍቓድ ኣምላኽ ድማ ሮሜ 12 ሰናይ ሙሉእ ባህ ዘብል ይድብል Och Romarbrevet säger allt det som är vackert och gott. ኤርምያስ 29 ከዓ ኣነ ዝሓስበልኩም ሓሳብ ይፈልጦ ኢሉ ሓሳብ ዳሓን ኢኻ ኢሉ Och i Jeremia 29:11 står det hopp och det tankar jag har för er fridens tankar. ስለዚ ካብ ዝወፃእ ዘበለ ኩሉ ጌጋ ድምፂ እዩ ከይተቐበልዎ Så allt som är utanför de här rösterna, det är fel röst. Ta inte emot dem. ህዶም Fly från dem. ኣብ ውሽጥኹም ሒዝኩምዎ ይትደቅሱ Sov inte med de tankarna. ብሉፅን ባህ ዘብልን ድምፂ ጥራሕ ተቐበሉ Ta emot endast röst som är hopp och fullkomliga från Herren. በዚ መገዲ ዝጉስነት ኣምላኽ ከተስተማቕርዎ ኢኹም Då kommer ni börja njuta av Herrens herdeskap. ንስኹም ብሉፃትን ብሩኻትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም